Nej, det är det. Jaha. Ja, men det kan vara bra att veta. Det är bara han kopplar. Okej, det är kanske mer tre sladdar man stänger. För att 97 släcker de ner allting. Ja, det läcker bra. Sen kan vi se det där med vår analoga apparat. 97. Det sänds sista program. Ja, då ska det vara digitalt allting. Då ska det vara digitalt allting. Nej, säg nu sanningen. Det är bara under showen här. Nej, du kan ju höra om han. Jag får honom under lappen. Jag menar att han inte har något digitalt eller kopplar dem. Det är bara att koppla in dem. Koppla över som han kopplar in dem. Men bjöd han på öl för honom efteråt? Nej. Jag har redan i den nya lägenheten redan här så vi kan koppla in. Det är all enkelhet. Jaja. Jag sluta bandet alltså. Nej, be. Bara om vi inte följer. Ja, men jag har ju ett band. Nej, det är ju en